Då startar vi med den andra delen av nybörjarkursen här, då, presentationen av 3D-printing. Jag kommer att vara bortvänd från kameran emellanåt för att jag har kameran här och jag har mina skärmar där. Så att om ni tycker att jag verkar lite frånvarande så beror det på att jag tittar på en annan skärm. Så att ni får stå ut med att jag kanske inte är riktigt som TV-hosten är. Då kastar vi oss in i dagens genomgång. Jag tänkte först att vi skulle göra en kort repetition av gårdagen. Eller, ja, det var ju måndags egentligen. Och sen gör vi en kort repetition också av Tinkercad, programvaran som vi började titta på lite grann sist. Och se om vi kan skapa lite modeller och sånt i den för att se hur den funkar igen så att vi kommer ihåg det. Och sen så tänkte vi ska gå igenom grunderna i Happy 3D som är den programvara som ni kan ladda ner på GoTo 10 och som tillhör då FlashForge-familjen. Den har några intressanta delar som vi ska titta på. Så vi ska gå igenom dels 3D men också hur man kan skriva ut direkt från den till en FlashForge-skrivare men också hur man kan exportera det till andra skrivaren. Och så ska vi även titta på hur man omvandlar en 2D till en 3D vilket är lite småkul kan jag tycka. Sen kanske väl så viktigt, hur importerar man modeller från andra sajter, både fritt och betalsajter. Att uppfinna hjulet igen är kanske inte alltid det bästa, utan det kan vara väl så effektivt att hitta en modell. Men det kan också vara så att det kan behöva fixas till lite grann och det kan vara problem att man hittar rätt storlek, man hittar mycket annat. Vi ska fundera lite grann på vad kan man göra och vad kan man inte göra. Och sen så en lista från förra gången så sa jag till er att ta gärna fram de sajter som ni kan hitta. Kanske någon av er som har förslag så får ni gärna köra upp dem i chatten. Annars ska vi titta på någon av dem jag känner till som vi kan börja med och sen så kan ni själva leta. Hur skapar man sedan en modell då av en förlaga ska vi också gå igenom och se så att vi kan jobba oss igenom hela processen. Och vad som är enkelt att göra eller kanske inte så enkelt att göra. Och vilka problem och fallgropar som man bör tänka på när man tar in sådana här filer. Och sen skapar vi en 3D-fil och det vi har ritat i Flashprint och Happy 3D. Och går igenom hela steget, alla inställningar och allt sånt här jätteskojigt som man måste göra. Åtminstone första gångerna så att man vet vad man pysslar med. Och man börjar förstå dem, det är väl bäst det. Och sen får vi kanske lite tid över, nu är vi inte så många så att förhoppningsvis ska det kunna gå rätt så fort idag. Kör vi lite ritövningar på slutet och testar kanske några fler program som vi vill se skillnader och funktioner. Jag tror att det är någon av er som har en annan typ av skrivare än den som finns på GoTo 10. Så, om vi repeterar då lite från förra gången. Vad är en 3D-printer? Ja, det var som jag sa att den adderar ju då till själva utskriften. Till skillnad från en CNC som vi då jämförde med sist. Den subtraherar ju, den tar bort material. Alltså en 3D-printer adderar alltid material. Och den gör det alltid i lager. Och det är viktigt att komma ihåg när vi skriver ut och när vi skapar modeller att det är alltid den här funktionen som funkar. Att vi lägger lager på lager på lager på lager. Och att vi inte kan skriva ut i tomma intet. Det är det absolut viktigaste att tänka på. Om vi inte har en pulverskrivare, då har vi ett annat stöd. För då ligger den i ett pulverbädd och vi kan liksom markera ut det som vi vill gjuta så att säga direkt i pulverbädden. Men i övrigt så är det som så att vi skriver i tomma intet och gör vi inte det så måste vi sätta stötter. Och den supportdelen ska vi gå igenom ganska noga senare idag så att ni förstår hur det funkar. Och de begränsningarna som vi talar om det är just det här att vi måste titta på storleken och vi måste titta på att vi inte kan skriva allting i höjd heller. Terminologin gick vi igenom sist och det kommer vi fortsätta lite grann med men det är, tror jag kommer ge sig själv. Och sen så ser vi hur processen ser ut återigen då. Bara för att kort berätta, det här är alltså en kort presentation av 3D-printing och jag heter Johan Olsson, driver ett bolag som sysslar med innovations- och affärsutveckling som heter Business Remedy och är ansluten till GoTo 10 Malmö för att jag tyckte att det var en trevlig mötesplats och då hade vi en diskussion om det här med 3D-printing och att det var kanske få som förstod att utnyttja det. Så att, därav den här kursen. Så det,
är inte så att jag jobbar med det här dagligen, utan det här är en hobby jag har och jag förmedlar gärna den kunskapen jag har. Därmed säger jag inte att den är helt uttömmande, utan vi kommer säkert att kunna ha ett visst utbyte av varandra och lära av varandra också den här gången. Tinkercad. Det är ju en online-programvara som du kör direkt på nätet. Och vi provade den sist. Väldigt enkel, har sina begränsningar, men är också i det faktum att den just har sina begränsningar väldigt lättanvänd och väldigt praktisk. Så att, och det jag hoppas att någon av er har provat vidare. Vi gick igenom lite grann sist hur man placerar ut en kloss. Vi körde nu en cylinder sist. Hur man grupperar och hur man vrider och vänder och hur man fixar och trixar. Jag ska också säga att alla de här sakerna finns att se och repetera på Thinkercads lesson hemsida. Så att där kan ni gå in och titta på hur man gör olika saker. Det här är de grundläggande delarna, men det finns alltså väldigt mycket mer avancerade delar. Och vi ska bara snabbt hoppa över till Thinkercad. Det vi ser på Thinkercad uppe i högra hörnan så är det något som heter Learn. Och här har vi alla de här olika starter lessons och även mer avancerade lessons. Så att för er som tycker att det här var ju lite för basic, jag vill gå in mer i grundläggande och se hur jag skapar vissa saker, så kan vi göra det här. Här visar de väldigt exakt hur man då går tillväga för att skapa olika delar. Då kan man lära sig att skapa till exempel en skiftnyckel eller något annat. Också arbeta med text och massa annat. Och det här är väldigt, väldigt basic. De går igenom det väldigt grundläggande från steg till steg till steg. Så det är liksom väldigt enkelt att följa om man skulle vilja. Och du får också öva själv. Så att det här kan jag rekommendera om ni liksom känner att ja, men jag vill bli lite mer flink på det här. Så. Och det finns det under 3D. Det finns andra saker här också man kan lära sig. Men det är 3D som vi talar om här. Vill ni lära er det andra får ni göra det. Starters. Har vi de här enkla basic grunderna. Så är det någon som missade det sist så finns det en möjlighet att gå igenom det där. Och när vi kommer in så väljer vi Create New Design. Och då tänkte jag att vi egentligen skulle göra en uppgift här. Nu är vi så få så att jag tror att jag visar lite grann hur vi gör. Och sen så kan vi se. För att om vi ska skapa en kloss här med ett set så drar vi ut en kloss. Vi förstorar upp den. Vi kan ju då zooma. Vi kan skifta. Lite repetition som förra gången det här. Bara så att vi är medvetna om vad Tinkercad kan och inte kan. Det vi inte kan göra här är ju att vi kan ju liksom inte rita upp den här bara rakt eller ta en bild och importera. Utan vi skapar den från grunden, lägger till hål. Det vi ska komma ihåg då är den här funktionen, den är väldigt praktisk så att vi kan lyfta den. Och vi ser väldigt tydligt och det är lätt att orientera sig i Thinkercad. Man ser allt väldigt tydligt. Det är lätt att kopiera en del. Det gör man här uppe. Och sen så kan vi paste in en ny. Kopierar vi en fel del, men annars är det rätt. Copy. Paste. Så. En annan del jag hade använt tidigare. Och sen kan vi placera ut och vi kan följa väldigt enkelt. Och det man ska komma ihåg då som vi pratade om sist också. Att även om den här sticker upp nu så är det ju ett hål. Så det blir ingenting där. Det är bra att veta. För det är, ibland är det bra att sticka upp lite grann så att man vet exakt att man ligger ovanför. För går vi hela vägen ner här så ser vi ju för sig väldigt tydligt nu. Att den ligger precis kant i kant. Men pratar vi om 0, någonting i höjdskillnader här så kommer det bli väldigt svårt att se
om vi ligger exakt. Och då är det bättre att ni drar upp den så att den ligger ovanför om ni inte behöver någonting annat ovanför. Så att säga. Så tänk gärna på det. Vill vi pasta in fler sådana här så kan vi göra det såklart. Och skapa små luckor för det. Så. Och vi kan ju naturligtvis sätta in en cylinder istället i samma. Det är ju inga konstigheter. Och vi kan ju samma sak där, kopiera den. Lägga till nya om vi vill det. Och vi kan fortsätta att pasta in den senaste, precis som i vilket ordbehandlingsprogram eller ritprogram som helst. Så det är ju inga som helst svårigheter. Så. Och vill vi göra ett större block någonstans så är det ju samma sak, för då bara drar vi ut storleken. Det som händer nu här när jag trycker på den här, så ser ni att jag markerar den hela. Och det ibland så kan det vara ett bekymmer. Då kan man välja att trycka på den här lilla glödlampan, ser det ut som. Då försvinner den delen. Det kan vara förvirrande, men det är också väldigt bra, för det är lättare att komma åt de här delarna och veta var man har dem. Och vi kan markera till exempel alla, eller vi kan markera någon, och vi kan titta, sitter de rätt eller inte och så vidare. Och sen så kan vi välja att ta den här lampan upp i menyn igen, och så får vi tillbaka den här vita, eller röda. Och det är... Det kommer ni att stöta på, att det är väldigt användbart att kunna ta bort den tillfälligt, så att man verkligen är säker på vad man är och vad man gör och hur det ser ut inuti och så vidare. Så tänk på att den här lampan inte är så dum. Det vi inte gick igenom heller, det var till exempel att man kan ju ta en text och lägga in. Funkar så. Och då kan man skriva texten. Man kan skriva texten. Så. Och det blir ju en 3D-funktion av det såklart, och den kan vi också manipulera som med storlek och höjd och hur vi nu vill ha den. Vi kan till exempel lyfta upp den då och lägga den ovanpå här om vi känner för det. Så. Och eftersom den inte passade riktigt då så kan vi klämma in den också så. Så här är ju inga problem att skriva ut den heller, eftersom vi fortfarande ligger med en plan yta och vi skriver uppåt. Skulle vi däremot vilja ha texten under, då är det ju ett bekymmer, för att då får vi ju en upphöjning. Så säg att vi tar hela den här och vänder upp och ner på den. Här är också väldigt praktiskt, för här kan man se exakt gradantal. Då vet vi att 180 grader är upp och ner. Då ser vi här att då hamnar vi ju mot den ytan. Det funkar inte att skriva ut det här. Det blir fullständigt värdelöst. Behöver man ha texten under till, då skulle jag rekommendera att man istället gör som så att man går tillbaka. Och sen så gör vi så här. Att vi istället gör det till ett hål. Och sen så trycker vi ner den istället. Och sen vänder vi på hela. Visst, den kommer inte sticka ut, men du har texten kvar. Så att du kan visa att det är din produkt eller varför du nu vill ha texten där under. Och alla figurerna går att göra antingen som hål eller som solida produkter. Så att det är bra att tänka på och veta. Frågor på det? Bra. Vi ska få öva med 3D. Happy 3D istället, tänkte jag så småningom. Vi ska då titta på Happy 3D, som är den programmet som följer med, eller som man kan ladda ner ifrån GoTo 10. Fördelen med det här är att det är ett desktop-program, så att du kan ladda ner det och köra det på din dator. Du är alltså inte beroende av att internet funkar eller att du har en bra internetconnection, vilket man ibland är på när det gäller Tinkercad. Det kan ibland strula faktiskt rätt så ordentligt. Så att Happy 3D är en enkel programvara men ändå väldigt potent.
Det finns saker i den här som man inte kan göra i Thinkercad. Det finns också saker man inte kan göra här som man kan göra i Thinkercad. Så att, lite grann beroende på vad ni vill använda det till. Jag tycker den är lite begränsande för man kan inte styra skärmstorleken riktigt som man vill. Men det lär man sig att leva med. Den importerar också bara STL-filer. Om ni vill importera en fil från någon annan och lägga in så är det bara STL-filer som gäller här. Den är också direkt knuten till FlashForge-skrivarna. Så att den går att skriva ut från direkt. Alltså du behöver ingen slicer-programvara i övrigt. Så att Flashprint behövs egentligen inte om man vill skriva ut direkt. Men jag rekommenderar nog ändå att man använder Flashprint eller sin egen slicer-programvara för det. Det är lite stabilare trots allt och har lite fler inställningar. Så vi ska titta på det ganska noga sen. Och det går naturligtvis att exportera koden ifrån här också så att du kan använda den och skriva ut den på vilken skrivare som helst. Lite rörig interface tycker jag, men man lär sig och känner igen vissa saker. Då ska vi se. Ja, vi gör i princip samma övning här tänkte jag och visar lite grann vad man kan göra i Happy 3D. Som ni ser nu så får ni, jag hoppas att ni ser min skärm, men ni ser nog också bakgrunden här eftersom det inte går som sagt att ställa in riktigt storleken på det här. Här finns tre stycken vad ska man säga, huvuddelar i det här programmet och det är de tre som är här uppe. 2D, 3D och 3D-print. Och det är precis vad det låter som och det är ju 3D vi ska pyssla med, har vi ju sagt. Samma sak här kan jag flytta runt, jag kan vrida och zooma med vänster och höger knapp. Jag kan också scrolla in och ut. Här finns små klossar här också som jag kan välja på. Jag kan ta en kub, dra in den. Jag kan flytta på alla håll med hjälp av pilarna. Och det styr jag här nere. Så att nu är den på move och sen kan jag välja scale och då kan jag dra ut och in. Så. Det jag inte kan det är som jag kan i den andra se exakt vilken storlek jag har, vilket är urdumt. Men så är det. I alla fall har inte jag upptäckt hur man kan göra det. Men man kan styra den här på alla håll. Så. Något som också är lite fånigt är att om jag gör så här så ser ni nu att den svävar. Det är ju urdumt. Men så är det. Så att om jag kör den här så svävar den. Så och så får jag välja move och så får jag trycka ner den till basplattan. Så att 100% är inte det här programmet, men det har många intressanta funktioner som man ändå kan tycka är ganska bra. Så att, fundera lite på vad ni tycker funkar och inte funkar för er. Men det är inte helt fel att titta igenom det. Finns en del funktioner, combiner, alla de här vanliga funktionerna. Men sen finns det en del andra intressanta funktioner här. Man kan ändra till exempel i utformningen på en kloss. Om vi till exempel markerar då. Då ser ni att när jag drar här så får vi en struktur. Och det är ju inte möjligt i många andra program. Men här kan vi då skapa en ås och vi kan ställa hur allvarlig vi vill att den ska vara och så vidare. Så det är en väldigt intressant funktion som man har här. Man kan också göra tvärtom att man gör hål. Det gör ju att man kan skapa väldigt mycket intressanta former i den här än vad man kanske kan i Thinkercad egentligen. Man kan också välja den här, Surface Drag. Och kan jag dra ut den biten där om jag vill. Sen blir det väldigt märkligt där, men dock. Det som är nackdelen med det här naturligtvis är att det är lätt att hamna i tomma intet. Så tänk på att tomma intet kan vi inte skriva ut det. Det finns en oändlig massa sådana här intressanta funktioner som ni får gärna testa och öva med. Man kan vrida och man kan göra allt möjligt spännande. Kan inte säga exakt vad det blev av detta, men det blev ju en intressant figur i alla fall.
Så att här kan man då göra en enorm massa förändringar av bilder. Vad är fördelen med det? Ja, egentligen kan man säga att den stora fördelen med det är att om vi har en färdig modell så kan vi då gå in och justera den modellen. Och det kan ju vara väldigt bra om vi har skannat den eller tagit en bild på den och fått in den på något sätt i programvaran, eller om vi lånar en bild från någon annan. Så kan vi göra små justeringar som kanske inte går att göra annars på ett smidigt sätt. Så att det här är inte så dumt. Och du kan smootha till ytan och du kan göra den bubbligare och så vidare. Så här finns en oändlig massa funktioner som faktiskt inte är så dumma. Fast att det här är en väldigt enkel programvara i grunden. Och dessutom helt gratis. Vill vi kan vi sedan exportera den såklart. Vi kan också bara spara den. Vi kan importera filer. Det är det någon som frågar om den är bara är för Windows? Bra fråga. Jag använder ju Windows så att, därför kan jag inte riktigt svara på det. Jag tror ju egentligen att den borde finnas även för andra. Den finns till och med för mobiler för mig. Aha, det var ingen fråga. Nej, den finns bara för Windows. Okej. Okay. Ja, det är ju tråkigt. Det måste jag ju medge. Då får man köra en modell där du kör Windows ovanpå Mac om du ska använda det. Det bör ju funka. Tyvärr. Annars så får du köra Thinkercad. Det funkar ju också, men det har ju som sagt sina begränsningar. Det finns ju hundratals andra sådana här programvaror också, så att då får ni leta bland andra. Och det är kanske också en svar till dig som frågar om lämplig skrivare, att det beror också naturligtvis på vad man har för programvaror och datorer i botten. Så att fundera gärna igenom också så att det verkligen finns. Men det är som sagt ingen större brist på programvaror att hitta, utan det är mer att man ska lära sig använda dem som är det problemet, som jag kände det när jag började i alla fall. Här kan vi då, som jag sa, exportera och importera filer. Här har vi alla de här olika delarna vi kan jobba med. Och sen är det då ett antal möjliga figurer. Den här delen är ju betydligt sämre än vad den var i till exempel Thinkercad. Här är några som är riktigt bra. Här är några som är, man kan fråga sig hur de tänkte. Och det man ska se detta som är mer att här kan man öva och testa med lite standardprodukter. Och sen får man ut och leta vad som finns på marknaden. Och det finns en väldigt, väldigt stor uppsjö av filer att ladda ner. Både gratis och mot en mindre summa. Så att man ska inte helt bortse från den möjligheten. Utan tvärtom är det absolut det bästa. Jaha, då tänkte jag egentligen att vi skulle testa den här genom att ni skulle få öva. Hur kan man då säga, är det någon av er som inte har den här mjukvaran installerad just nu? I så fall får ni gärna hojta till. Någon har inte det utan bara Thinkercad. Okej. Jag tycker ändå att vi tar en liten paus här och ni som är ni som har den installerad, kör några minuter och testa igenom den och prova. Och prova gärna skillnaderna mellan Thinkercad och Happy 3D. Se om det är någonting annat som ni tycker är lite speciellt. Så tar vi en kort break här. Det blir lite tidigare än vad jag tänkt mig. Jag hade egentligen tänkt att vi skulle göra en paus 20 i. Men vi tar en kvart så hinner ni att testa igenom lite grann. Är det okej?
Så Rickard skrev här i chatten att det var ett hopplöst program här på 3D. Och jag kan hålla med dig. Jag tyckte också det i början att det var väldigt bökigt att jobba med. Men faktum är att det finns en del finesser så att man ska inte ge upp helt tycker jag. Men absolut, jag håller med dig. Den har, ska man skapa enkla egna ritningar med de mest basic delarna så tycker jag också Tinkercad är enklare. Men det finns som sagt finesser med det här programmet som vi kan konstatera inte är så tokigt. Så att vi ska titta närmare på det strax.
Ja, klockan är strax kvart i, så att vi ska se om vi kör igång igen. Jag vet inte om alla är tillbaka, men vi kan väl hoppas på det. Jag ser Peter har skrivit här att han kör ju Mac och använder då SketchUp. Och ja, det är ju jättebra. Det är väl rätt så dyrbart om jag minns rätt. I alla fall så kostar det pengar att köpa om jag har förstått rätt. Har använt det tidigare också i något sammanhang, men det är lite mer avancerat. Jag säger att 17 gratis var bra. Då kan man ju satsa på det också. Lite mer avancerat och du kan göra mycket mer. Men det är också så att som nybörjare kanske man inte ska börja med det. Det i alla fall kan vara övermäktigt kanske i början. Nu har jag ju inte provat just den versionen, så att det kan ju hända att den är lite slimmad också. Jag tycker man kommer ganska långt med Thinkercad och man kommer ganska långt med Happy 3D också. Sen finns det ju som sagt oändligt mycket programvara att hämta ute. Så att det är lite tycke och smak vad man faller för. Men de här mest basic-delarna bör man ju lära sig och gå igenom. Och det gör ju det hela med 3D-printing mycket, mycket roligare om man liksom har lite koll på att man kan skapa saker och att man kan hämta hem och skriva ut. Va? Men man kan också redigera lite grann. Så att det gör rätt stor skillnad. Fick jag ett meddelande här om att man kan eventuellt dela skärm. Okej, jättebra. Då vet vi det. Så. Då kör vi vidare. Så ska vi se. Är det någon som hade några frågor på uppgiften i övrigt? Ingen som har laddat upp några problem i alla fall. Bilder i chatten. Så att jag förmodar att ni har löst det här. Det är ju ingen jätteuppgift kanske, men det är viktigt att öva. Vad kan man då mer göra med Happy 3D? Ja, fördelen med Happy 3D är just att den har ju flera delar inbyggt. Så där är ju en slicer-funktion inbyggd i den här för den som tycker att det är lite bökigt att hålla på med olika program och importera och exportera och ha sig. Så har ju den här en inbyggd funktion för det och det ska vi gå igenom och visa sen hur det funkar. Och vi kan också se hur det blir på ett annat sätt direkt i den här. Vi kan ju för enkelhetens skull kanske bara ta fram en modell. Jag tror faktiskt vi gör som så att vi importerar modell. Nu ska vi se 3D-objekt. Vi tar vårt Eiffeltorn igen. Som inte jag har ritat ska jag vilja erkänna. För det här har varit väldigt mycket arbete. Så, nu har vi vårt Eiffeltorn. Vi ser ju väldigt tydligt här, men vi kan också gå in i 3D-print-delen direkt då och se hur ser det ut i slicer-programvaran. Och det är ju en viss fördel trots allt. Här kan vi ju göra en hel del med den här. Och det är det som kanske förenklar processen något om vi ska vara ärliga. Men vi ska egentligen inte gå dit än. Jag vill bara visa att det kan ju vara en av de finesserna som vi faktiskt kan tycka, åtminstone som nybörjare, att det är en bra funktion. Men det är en annan rätt så intressant modell också i det här och att Happy 3D har faktiskt en 2D-funktion också. Det kan man ju tycka är lite löjligt va? För att 2D är ju inte riktigt det vi vill syssla med. Men jag tycker den här är faktiskt lite rolig. Man kan ta och rita en figur i 2D. 2D har vi här. Och om vi då ritar en figur så. Det var en av mina tjusigaste figurer. Så kan vi välja att skapa en 3D-modell som vi ser här. Av den. Antingen då i form av en, ja, ska man säga, en volym. Eller med någon slags design, jag vet inte vad man ska kalla den. Eller som en rund figur, men det är lite svårt med den krumeluren som jag ritade. Men när vi trycker OK där så får vi så. Får vi ett par modeller där. När vi då går över i 3D så har den då skapat 3D-figurer av vår ritning.
Vilket ju kan vara väldigt användbart faktiskt. Sen kan vi då gå in och ändra om i den här om vi vill. Som jag visade innan. Vi kan till exempel dra ut någon liten grej här om vi vill. Och vi nu vill göra. Vi kan till och med göra en åstad eller ändra lite i ytan. Så. Allt går då att göra ifrån en 2D-ritning. Kan man ju diskutera hur användbart det är, men det är kanske inte så dumt i många sammanhang. Vi kan ju göra ett annat exempel. För det går nämligen att då lägga på en bakgrund. Och jag tänkte att vi ska ta ifrån... Jag lånar en liten papegoja här av någon. Som ni ser där så skapar vi en bakgrund med en liksom möjlighet att rita över. Den här bakgrunden kan vi inte så att säga skapa, men vi kan rita över den. Och då kan vi ju rita en papegoja här om vi vill efter utseendet som den har. Det är ju inte det här idealiskt att göra med en mus mitt i en presentation. Men vi gör det i alla fall så får vi se hur det blir. Så. Det är ingen särskilt vacker papegoja kanske, men dock. Fördelen är att jag kan gå in här och så kan jag se att den här hamnar lite snett. Då kan jag dra ut den lite snyggt där så och den lite snyggt där så. Och så kan vi väl dra ner den fjädern där så. Och kan fixa till den lite på huvudet. Näbben hamnar lite snett också, ser ut som så. Vi ska kolla då. Trycker vi då. OK här, så ser ni här att nu har jag korsat någonting någonstans. Då får vi zooma in bättre. Var kan det vara jag har korsat någonstans? Kan det vara här kanske? Så någonting då. Då har jag fyllt i den. Går vi över 3D så har vi vår lilla papegoja här. Inte jättevackert kanske, men sen kan vi då till exempel göra ett litet hål för ett öga här. Och så kan vi ju göra några streck till fjädrar och lite annat vad vi nu känner för. Kanske göra ett sträcker också för näbben. Så. Ja, ni förstår säkert tanken. Det är ju ingen superritning det här. Men det går att göra väldigt mycket med hjälp av det här 2D-grejen. Och man kan då göra både åsar och dalar och man kan göra streck och allt möjligt i det här. Så har man en 2D-ritning så är det ju faktiskt en ganska bra möjlighet att skapa en 3D-figur av. Utan att behöva bygga det från början. Så det är väl en av finesserna jag kan tycka att det här programmet faktiskt har. Så. Inga frågor på det så jag. Eller det så får ni hojta till antingen verbalt eller i chatten. Så kör vi dem, annars så kör vi vidare. Det behöver bli inga kanske jättenyheter, men det är väldigt bra att veta att det går. Ibland har man saknat den funktionen tycker jag i början och därför är det bra att göra. Så, då har vi satsat på den och går vi vidare. Vi snackade då om att importera modeller från andra och det finns ju en hel uppsjö sajter. Jag har listat några här, ni får gärna i chatten trycka dit några till som ni har hittat. Sen förra gången, jag såg Prusa, PrintShare är väl en av dem som någon nämnde. Och det jag tycker man kan börja på det är de här två, Thingiverse och My Mini Factory. Gratis eller i alla fall det mesta gratis. Free 3D, halvgratis kan man väl säga. Vissa saker är gratis, andra inte. Och 3D Chuck, där kan man köpa någon slags abonnemang om man vill så kan man ladda ner ett visst antal under en ganska lång tid.
Så att det finns möjlighet att hitta allt möjligt. Thingiverse. Här kan vi då till exempel gå in och titta på vad den här personen har skapat. Sanding wedge. Fully printable. Jag är inte riktigt säker på vad man använder en sån till. Men den är säkert jätteanvändbar. Det vi kan se då är att han har skapat tre stycken filer. En skruv. En hållare. Och det som jag förmodar är... Det är sandpapper, kloss kanske eller någonting sånt. Här kan vi då ladda ner de filerna. Och vara noga med licensen. Här står vad den personen som har lagt upp det här lägger upp den under för villkor. Och det finns en hel uppsjö av Creative Commons olika saker. Så det måste ni läsa på om ni inte kan det här, vad ni får använda för. Man kan säga att nästan allting går att använda för personal use, det vill säga privat. Men ska ni göra det till någon annan eller om ni ska lägga upp det till någon eller så, så var försiktiga så att ni inte går över licensieringsreglerna. Det är oerhört viktigt det här, för det kan bli väldigt kostsamt om man gör fel. Och man kan läsa om Creative Commons på deras hemsida också. Och det kan man också googla så får man fram exakt vad som gäller. Men det finns som sagt, det är inte bara så att bara för att stå liksom Creative Commons att man får ladda ner det fritt hur som helst. Utan läs. Vill man ge en eloge eller en liten peng till den som har gjort den så kan man göra det. Det är många som har det som möjlighet. Och andra har lite... pris man får för att ladda ner. Här finns oändligt mycket saker. Och jag ska villigt erkänna att det är rätt mycket ren skit. Så att var försiktiga när ni laddar ner vad det är för någonting ni laddar ner innan ni börjar printa det. För det är inte bara bra grejer som finns här. Men här finns oändligt mycket saker. Allt ifrån lampor och 3D-printstillbehör till liksom rena leksaker och annat. Och man kan skriva ut en växel om man behöver en växellåda till någonting. Och man kan skriva ut bultar och muttrar och allt möjligt. Och det funkar. Absolut. I många fall. Och i andra fall så är det inte någon standard överhuvudtaget. Så var lite försiktig med vad ni laddar ner. Och räkna inte med att allting är klart bara för att ni laddar ner det. För det är inte alls säkert. Vi ska se här om jag kan vaktel. Jag kommer inte ihåg vad det heter riktigt på Quail och sånt. Jag fick ju inte fram det jag tänkte mig. Jag fick en fråga på Facebook för någon månad sedan om en som hade behov av att få något utskrivet. Och då ville de skriva ut en hållare till ägg för en kläckmaskin. Och den var gjord för hönsägg men de födde upp vaktlar. Och då fick jag en fil på det. Och den var en Creative Commons och helt korrekt att skriva ut så det var inga problem. Men det som var intressant där det var ju att det gick inte att skriva ut på en skrivare som hade mindre än 25x25 yta. Och det, då är vi tillbaka där att storleken på byggytan är ganska viktig. Så att vad ni behöver, ta gärna i lite. Så att ni liksom har, för att det kommer tillfällen då man känner att fasen också, det blir för litet va. Så tänk på det om ni ska skaffa en skrivare. Och har ni redan skaffat en skrivare så kan man också säga att ja, mycket går att göra ändå även om man har en liten. Gör ingenting. Det som man kan göra då är att man skickar upp det på någon av de här sajterna som skriver ut åt en. Så att det går att lösa men då kan du inte skriva ut den själv utan du kan bara skapa den så att säga va. Det är ju nackdelen eller fördelen om man ser det. Men det finns oändligt mycket saker här som man inte visste fanns och att man hade behov av.
Och sen finns det en hel del som man känner att det där var ju rätt intressant, det kan jag också ha nytta av. Så att innan du börjar göra någonting själv, det mesta finns här. Men det måste ju funka i din skrivbara och det måste funka för ditt ändamål. Så kolla absolut igenom exakt vad det är du vill ha från det här. Kalt är en annan då som Kalt 3D har också en del rätt så intressanta nedladdningar. Det man ska komma ihåg också är att många av de här uppskattar att man dessutom bidrar med sina egna. Så att är det så att du tar fram någonting som du tycker att ja, men det här blev ganska bra, skicka upp det. Vill du ge tillbaka? Det är ju trevligt om du skickar upp det så att det är gratis. Annars så kan du också ta betalt för det hos de här sajterna. Jag kan väl säga att generellt sett så är det så att har man skapat någonting som är lite mer klass på, så är folk också beredda att ge någon krona för det. Och när jag säger någon krona så menar jag de facto någon krona. Inte liksom 100 lappar eller 1000 lappar utan enskilda kronor. Å andra sidan är det fruktansvärt mycket nedladdningar på de här sajterna. Så att det kan bli ganska mycket pengar av det ändå. Men det är också ganska mycket jobb att ta fram en riktigt, riktigt bra modell. Så att det får man ju naturligtvis ha i åtanke. My Mini Factory, samma sak, finns också massor av STL-filer att ladda ner. Och man kan söka eller man kan gå in och kolla. Vill ni, om ni inte har köpt en skrivare så kan ni till och med gå in och skriva ut en skrivare själv. Men då får ni ju lägga det hos någon eller gå ner till GoToTeo och skriva ut delarna. Gå och skriva ut det mesta, men det är absolut inget jag rekommenderar, även om det var det som var grunden för hela projektet med 3D-skrivarens open source en gång i tiden. Går att göra oerhört mycket själv, men jag rekommenderar inte det för att det är så känsligt så att man får ju vara väldigt, väldigt high på tekniken om man ska få det till att bli riktigt, riktigt bra. Var det någon som hade någon andra sajter som ni tycker att vi ska snabbt titta på? Jag såg att det var någon som sa att Prusa var en sån sajt och absolut är det så. Kan man... Den ligger i chatten så jag har. Så den kan vi väl... kopiera kanske och vi tittar på också. Och den håller ju samma liksom idé som alla andra. Jag har inte varit inne på den tidigare faktiskt. Men det finns ju som jag sa en uppsjö sådana här. Och fördelen med att det kommer från en 3D-prints-sajt är ju att då är det oftast gjort för 3D-printers. Alla är inte det, ska man säga. Och det bör ni fundera på när ni läser också på om det här 3D. För det finns en del sajter som gör 3D-modeller som är till för, vad ska man säga, för spel och för annat sånt här. Och då är de lite svårare att skriva ut oftast. För de är mer tänkta att vara en 3D-figur i datorn så att säga. Så att, var lite försiktiga med vad ni letar upp i 3D och sen försöker printa. Återigen så måste man testa det där. Här var ju en massa spännande saker också. Vi går inte in på någon av dem, tänker jag. Det här verkar inte riktigt bra. Men... någon brukar alltid fråga om det är så att man kan skriva ut vapen. Och ja, det kan man ju. Men det krävs ju lite andra delar också för att få det att fungera. Så att lyckligtvis är det väl ingen som har riktigt skapat någon. Det finns, men det brukar vara engångs. Och det är lyckligtvis ingenting vi tycker man bör syssla med. Så. Då kastar vi oss raskt vidare. För det är ju så att många gånger så är de här sidorna inte i filformatet STL utan de kan ha andra format. 3DS är ganska vanligt. Objekt är också ganska vanligt.
från Blender, FBX, PLY, och det finns ungefär 650 olika förkortningar och filsystem för det här. Vilket gör det hela fruktansvärt omständigt om man liksom ska leta efter en vettig modell. Leta gärna efter en SDL direkt. Hittar ni inte det så ta någon av de här vanligare 3DS eller objekt eller så och testa med. Det finns en sajt, finns många ska jag säga. Ni får gärna tipsa om ni har någon annan som är bättre. Nackdelen med den här är att det är väldigt mycket reklam på den. Det ber jag om ursäkt för. Men här 3dconvert.com. Här kan du dra in en egentligen i princip vilken fil som helst och få den översatt till rätt format för att kunna importera i antingen Happy 3D eller i Thinkercad. Så att den är inte så dum faktiskt. Körs i tre olika steg och sen får du ner en SDL-fil som du kan använda direkt. Så den är faktiskt enkel att använda och helt gratis. Jag hade inga ISO-filer där, så det kan jag inte göra. Ja, det är väl det lättaste sättet att omvandla. Man kan importera vissa andra filer också i vissa program. Tar man SketchUp så har jag för mig att de kan importera rätt många olika sorter. Thinkercad kan importera två eller tre olika sorter. Happy 3D importerar så vitt jag vet bara SDL-filer. Men genom att konvertera de här så blir de ju korrekta att använda, så det är inget större problem. Så, skapa en modell efter en förlaga. Om vi då letar upp en modell. Och sen så ska vi då konvertera den så att den funkar i Thinkercad Happy 3D. Det är det vi har gått igenom nu. Sen kan vi se då hur kan du då lägga till och ändra i den här. Hur kan man fixa till den? Och då går vi tillbaka till det här igen att i Thinkercad kan vi inte göra jättemycket. I Happy 3D kan vi göra lite grann mer med yta och sånt. Vad är fördelen med det? Jo, det är framförallt om vi har hittat en skannad. Alltså är det en skannad figur så har den oftast skönhetsfel på ytan. Det blir väldigt, väldigt, vad ska man säga, märklig yta på skannade objekt. Och det kan man då fixa till i Happy 3D om man är lite flink. I Thinkercad är det väldigt svårt att göra. Så att vill man hitta och använda en skannad figur så kan det vara en fördel att gå in i Happy 3D och fixa till den. Annars så funkar det lika bra med Thinkercad. Nu går vi ganska snabbt fram idag för vi har väldigt få frågor känner jag. Men vi jag tror ändå det är bra om ni provar att ladda ner en fil och testa och ser att ni kan konvertera den och se hur det går till och känner er för och ställer frågor om det så att ni hakar upp er på något av det här. För det är ju rätt så bra att kunna trots allt. Så att vi tar en kvart till detta också, men jag behöver en event eftersom vi är ganska få. Så kör en kvarts övning på detta och så återkommer vi och under tiden så ställer ni frågor i chatten eller hojtar till så ska jag försöka och besvara dem och se om jag kan hjälpa er om det så att ni fastnar på någonting. Så ladda ner till exempel från 3D-kult eller någon annan sida och testa att konvertera en fil i 3D-convert. Gå in i Happy 3D eller Thinkercad och se hur den blev och se vad ni kan göra med den. Och är det sen några frågor så bara hojtar ni till. Är det okej? Okay? Ingen protesterar? Bra. Då kör vi det och så är vi tillbaka, ska vi se här, hon är 8 över nu, ska vi säga att vi kör, ja vi kör 20 över, så hinner vi och gå igenom resten också. Så då blir det inte mer än 10 minuter paus, men vi gör övning på detta. Behöver ni mer får ni hojta till sen. Bra, då börjar vi igen. Hoppas att ni hade framgång med det.
Och är det så att ni inte är det så får ni gärna hojta till så ser vi om vi kan lösa det. Jag vet inte om ni såg hur jag gjorde under tiden. Och alltid funkar det inte, det kan jag säga. Så att man får vara lite ihärdig för att säga att det går. Nu valde jag ett objekt, en objektfil. Och det ser ni här att den har jag hämtat. Någonstans kommer jag knappt ihåg var. Och det går att göra delar med de här. Men det går att göra långt ifrån allt. Eftersom de är ju rätt så färdiga. Men det är klart att jag kan ju, som jag sa innan, så kan man ju gå in och göra ändringar i ytan på de här genom att använda Happy 3D eller SketchUp som man använder. Och lite mindre saker man kan göra som jag tycker i Thinkercad, så att det är väl upp till varje vilket man vill använda. Ja, då går vi vidare. Vi ska hinna med en del till, tänkte jag. Som sagt, när vi då importerar den här så kan man ju då direkt säga att den här är ju svår eftersom den kommer ha ytor som är skrivna i luften. Vi ser ju till exempel här med hakan, ursäkta, så är det ju alldeles för häftig vinkel där för att det ska funka på en skrivare, så där måste vi ha stöd. Sannolikt kommer det även behöva stöd här ute någonstans. Det är inte säkert, det beror lite grann på hur hög den vinkeln är. Det kan vi låta skrivaren då räkna ut så småningom och se. Det kan också vara så att näsan behöver stöd också. Man kan ju lägga figuren ner så får man ju stöden på baksidan. Men då hänger kanske öronen fritt och så vidare. Så det får man tänka på och se hur det ser ut. Sen är det ju problem med måtten. Hur får jag exakta mått på den här? Det tycker jag kanske är den största begränsningen här i detta, att man inte kan se det. Så lite kan man ändra och fixa, man kan kopiera och man kan bygga på och så vidare. Men det är ju så att man ska helst hitta något som är så likt det man vill ha som från början, så ger det inte så mycket. Och tänk nu på det här med lager på lager och vilken typ av skrivare ni har. Vad som går att skriva ut och inte går att skriva ut. Har ni pulverskrivaren, som sagt, då är det en helt annan sak. Då kan man skriva ut den här modellen direkt. Har man resin eller som de flesta av oss förmodligen använder FDM, så är det ju lager på lager och då kräver det att vi har en upphöjning. Hur skapar vi då en 3D-fil av det här? Kanske det som är mest intressant. Och här kan man säga att alla de här programmen påminner om varandra. Happy 3D, Flashprint, Mankati, Ultimaker, Prusa och alla möjliga har ungefär samma upplägg. Det ser ungefär likadant ut. Man får den här boxen som man kan se figuren i. Och sen kan man göra vissa justeringar i storlek och höjd. Man kan kopiera om man vill ha och så vidare. Ingen stor skillnad. Nästan alla ser likadana ut. Och det de gör är att de översätter ju så att säga din bild till en mer slicad bild. Så att man, den slicer upp hela din bild i den storlek på lager som du har angett. Och det är rätt så tydligt och man ser det ganska bra. Men du kan inte göra några stora förändringar i just den här delen. Happy 3D kan du backa tillbaka och göra ändringarna direkt. Kör du i Flashprint eller någon av de andra slicerprogrammen, ja, då måste du gå tillbaka till din 3D-program och ändra. Så att fördelen här med de enklare Happy 3D det är att du kan skriva ut det direkt. Men det är också knutet bara till de skrivarna. Så att det är en väldig begränsning i det sammanhanget. Så att, det har för- och nackdelar allting. Jag tänkte vi snabbt skulle dra igenom de inställningar som finns. Så då gjorde jag den här bilden för jag tyckte den var så oerhört pedagogisk. Nej, naturligtvis inte. Utan det är för att jag ska visa att det finns ett antal steg man kan gå igenom. Mer är det inte. Och det ser ju avancerat ut kanske så här. Men det är inte så avancerat egentligen. Få saker behöver man egentligen installera själv och fixa med. Men vissa saker är bra att känna till. Vi vet att det här med platform adhesion, alltså att se till så att den fastnar på plattan, är en av de viktigaste och mest problematiska delarna. Så det ska vi titta på lite mer framåt nästa steg. Men om man går in och tittar på printsekvensen i
flashprint så är det så att den första rutan när du väljer att skriva ut, här får du välja material. Du får välja om du vill ha support, en draft, om du vill ha någon brim eller om du vill ha en skirt runt om. Jag brukar köra med en skirt, vilket är fullt tillräckligt för att då ser jag att skrivaren verkligen skriver och att det fastnar. Skulle det visa sig att den här inte fastnar, den här skirten, då avbryter jag utskriften och så justerar jag bredden tills jag ser att det verkligen funkar. Brim, ja, då bygger den de här skirtarna hela vägen in så att den kan stötta sig på dem och då får du mer tid på dig att skapa den här eller bryta om det skulle vara så att det går åt skogen. Raften kommer ni säga sen, den bygger liksom en plattform att stå på. Sen finns det more options och de ska vi också gå igenom så småningom här. Nu går det snabbt så att hojta till om ni inte hänger med. Här har jag lånat av någon som heter Enny som visar skillnaderna på hur det går åt skogen eller inte går åt skogen. Och det här har alla tror jag varit med om som har en 3D-skrivare. Det är synnerligen skojigt. Så här ser det ut om man skriver i tomma intet. Och nu visar den hur den skriver ut. Först en skirt och sen så bara utan någon form av support. Så när den kommer till mitten där så blir det en stor hårboll och sen kommer den i det här fallet faktiskt räddar den upp situationen och fortsätter inte att skapa den här oerhörda kaosartade grejen förrän allting lossnar och den börjar köra runt på plattan. Det här är inte alls ovanligt. Lyckligtvis så sabbar det sällan någonting, men det är inte alls ovanligt så blir inte redan ni misslyckas med det. Har vi brims och ingen support. Och ni ser att det blir samma skit det, om man ska vara riktigt ärlig. Ingen vill ju ha den härvan där under. Visst, du kan fila bort den och så, men det blir inte så snyggt. Men det är fortfarande det här som jag har pratat om, att man måste ha någon form av support. Så även om den nu stannade kvar på plattan så hjälpte det ju inte så mycket. För utskriften ser ju förfärlig ut då. Nästa steg är då att ha både brim och support. Och då ser vi att då bygger den en support under vägen, hela vägen upp tills där den ska börja skriva ut. Och då får vi en väldigt clean och bra och trevlig kant här och även här under. Men det är inte alltid att det går att bryta loss. Så att även här måste ni öva lite och testa och se hur just den skrivaren ni skriver ut på, hur mycket den behöver eller inte behöver. För att det är inte lätt att få den ytan perfekt efteråt. Så att tänk på detta, för det är ett bekymmer. Men att skriva med någon form av brim, eller som jag skriver med en skirt för att se att den verkligen fastnar. Och sen att lägga på en support under här. Det är ju oerhört viktigt om vi ska få det här till funka vettigt. Och slippa en massa sådana här trasselsuddar i skrivaren. Lämnar man den, vilket man gärna vill, för det tar ganska lång tid att skriva ut och man får en trasselsudd så är man inte så nöjd efter några timmar. Va? Så att det är väl värt att bygga det här på ett rätt sätt. När vi går in i sekvens 2 då på den här utskriften, och de här grejerna är då för flash print. Det är samma i princip på alla de här slicer-programvarorna. Så att om ni inte känner igen er på er egen, om ni nu har en egen, så är det så att ni får liksom leta i menyerna för att alla de här options finns i princip på alla jag har sett hittills i alla fall. Så att här kan vi då ställa in på more options, layer height, och vi kan ställa in first layer height. Och det är alltså första lagret, hur högt ska det vara? Har man lite högre på första lagret så är det ju lite större sannolikhet att det fastnar. Det är därför man har en specifik för den. Och sen så kan man då välja hur fint man vill skriva ut. Jag brukar skriva ut på mellan 0,1 och 0,2. 0,15 är ganska bra tycker jag. Men det är en helt beroende på vad man vill ha för finish. Det tar ju en väldigt mycket längre tid att skriva ut på 0,1 än på 0,3. Det är tyvärr så. Men du får också en mycket finare yta. Vi kan väl ta den här tror jag. Ska vi se om ni kan se den. Här har vi en yta.
Den är skriven på 0,15 om jag minns rätt. Den här är också skriven på 0,15. Den kan ni inte ens se, så det är inte så bra. Men ni får titta på den. Men det är alltså ytan på finishen är ju väldigt beroende på hur tjocka lager man lägger. Och det kan man ju själv tänka sig att har man tjockare så blir det mer bubbligt i kanterna. Och har man tunnare så blir det mer jämn kant. Kör man i PLA, ska vi säga då, vilket är det absolut vanligaste, så är det väldigt svårt att efterbearbeta. Efterbearbetar vi PLA så blir det matt. Du får inte den här glossy finish som är på denna om du ska fila på den och så. Så att det är en nackdel om att köra med PLA. Samtidigt så är det väldigt mycket lättare att skriva ut med och det blir ganska snyggt som det är. Men det är ju ändå en nackdel. Kör man med ABS, ja, då kan man köra på lite aceton eller någon annan vätska och så får man en väldigt glossig yta även efter att man har bearbetat den. Nästa inställningsdel, det är då shell, det vill säga skalet. Och här kan man se på denna, tror jag, att här har vi sett en ganska tjockt shell. Ni ser att kanten där är ganska tjock, både runt nere och även på botten. Och inne i har jag då den här utfyllnaden. Det kan vara en fördel att ha tjocka väggar. Sen är det klart att det blir coolare kanske om man har en väldigt tunn vägg. Den här är lite tunnare, den har 0,8 tror jag. Det är också väldigt beroende på vilket material man använder. Använder man den här satin ABS-utskriftsmaterialet så blir det som en ja, riktig satin yta. Och det blir väldigt skört och trevligt om man skriver ut det tunt. Men det kräver ju sin skrivare också och lite övning. Men lite tjockare är inte fel för att den blir mycket stabilare och det fäster bättre. Utfyllnad. Det var ju det jag visade här i denna. Här har vi en utfyllnad och tar vi andra klossen så ser vi att så här ser den ut inuti på andra hållet. Den fyller då ungefär 15% i detta var. Det räcker oftast. Sen kan man välja då, det här är ju ett rutmönster. Du kan välja på hexagon och du kan välja på triangel och du kan välja på något som kallas för 3D-infäll och line. Det finns lite olika varianter. Jag tycker det har egentligen ingen större betydelse. Jag brukar köra ut mönster men man kan mycket väl köra liksom line också om man känner att det är bättre. Det är en smaksak. Men det viktiga är att ha någon form av infill om det är så att ni skapar lite större modeller, för att ska ni skriva ut någon topp på den så kommer det att ramla ner in i, annars så det blir inte snyggt. Enda gången jag inte kör med infyll det är om jag tvunget måste ha den tom inuti, och det kan ju hända att man ska skriva ut någonting som måste vara tomt inuti, och då får man vara försiktig och så får man tänka efter hur ska jag lösa det då för att få den till att bygga på. Kan man ha ett lutande tak kanske så att de bygger sakta in ett tak eller på något sätt skapar den modellen så att man inte får det att falla in. Men det kräver lite eftertanke så att man inte liksom klantar till det, för det blir tråkiga utskrifter då. Print speed. När jag köpte min skrivare så vet jag att den sa att den kunde skriva ända upp till 300. Det kan den inte. Det kan jag säga direkt. Det kan den när han ställde in den som gjorde den en gång i tiden. Men det kan den inte göra i realiteten. Utan man får räkna med någonstans med 45-60 kanske. Om man är väldigt duktig att man kan trimma in den till 100. Men det beror väldigt mycket på skrivaren och hur väl inställd den är. Jag brukar säga också att det här skapar kvaliteten i utskriften också. Så att om du inte har väldigt brått och vill ha en skitprodukt så sänk hastigheten, för det gör så mycket på finishen. Den blir mycket, mycket snyggare om du kör lite långsammare. Det blir en helt annan kvalitet på det. Så att om man säger vi tittar på de två största faktorerna för att få det riktigt, riktigt bra. Det är egentligen det här, layer height.
kan man gå ner rätt mycket där. Och sen är det, tycker jag, print speed som gör störst skillnad. Absolut. Så tänk på det när ni ställer in det. Temperatur, ja, står alltid på de här kartongerna. Hur mycket, eller den rekommenderade temperaturen. I det här fallet då för den här skrivaren 190-220. Står där. Jag vet inte om ni kan läsa det. Spelar ingen roll. Vad gör det om det skulle bli fel? Ja, egentligen inte så mycket. Ni märker det ganska direkt. Det som är bra med att ha en högre temperatur oftast är att det är lättare att få det fastna på underlaget. Nackdelen med det är att det kan liksom rinna ut. Ja, inte rinna ut för det är inte så stora lager, men det kan liksom sacka lite. Va? Och det märker man när man har skrivit ut. Så att man ska helst försöka trimma in den så bra det går. Men det där är ju jättesvårt att veta, för att det är lite beroende på dagsformen på skrivaren och på hur fuktigt det är och mycket sånt här. Så att, som jag sa tidigare, ska ni skriva ut något med extrem precision, ja, då kräver det nästan att man skriver ut en omgång. Först testar, mäter av den, ändrar och skriver ut igen så att man får liksom exakt de mått man vill ha. Men det står alltid på materialet vad man ska ha för temperatur, och det är bra att ändra då. Man kan säga 210 grader som denna har då, det är någonstans mitt i det här. Vad sa jag? 190 till 210, eller 220. Ja, det är ju lite över mitten. Men det funkar som regel som standardinställning på PLA. ABS vill ha något högre läs på. Har ni en annan skrivare så finns det ju tusentals material som man använder. Och då måste ni läsa på noga så att inte detta blir fel. För det kan bli väldigt bökigt för väkte om man inte har gjort rätt från början. Plattformen. De flesta skrivarna har värme i basen. Har man inte det så är det oftast problemet att skriva ut. Då måste man ha något annat som gör att det verkligen fäster. Så tänk på att ofta ha en plattformtemperatur, och det är olika för olika material också. Det står nästan alltid också på materialet vad den kräver. Ställ in det så att det blir rätt. Det blir så mycket, mycket enklare. Sista inställningen, cooling. PLA vill absolut ha cooling. ABS vill oftast inte ha cooling. Det är alltså fläktarna i skrivaren som kyler ner när du skriver ut. När jag kör PLA, jag rör den aldrig. Det finns ingen anledning. Kör på mest du kan. Den är inte så känsligt. ABS kan däremot vara lite känsligt. Så där kan det vara bra att stänga av den. Andra material kan vara ännu känsligare. Så att där måste ni läsa på vilket du vill ha. Men det gör rätt stor skillnad om man ställer in det här korrekt. Så att inte på PLA, men i övrigt så gör det stor skillnad. Så snabbar vi på lite grann med support options. Jag har tagit mitt Eiffeltorn här, mitt och mitt, men det har lånat. Och tänkte att vi skulle bara snabbt gå igenom också hur vi får en support på den här. I programmet så finns det då support options. Ligger här uppe. Här får vi då välja mellan tree-like eller mellan line. Eller line, ja. Och vi har möjlighet att bestämma var gränsen går på overhang. Här har de föreslagit 55 grader som standard. Jag skulle nog vilja påstå att 45 grader är mer rimligt att använda. För sen börjar det liksom gärna sacka lite grann. Men det är också en sån här grej som ni får prova med att skriva hemma. Eller på KTT. Vi kan se på nästa bild hur det ser ut. Här har vi då tree-like. Och då blir det små koner som vecklar ut sig i olika små formationer som ska vara lättare att bryta bort. Det är ju syftet med att den ska vara tree-like. Och som ni ser på den här bilden så är det ju lite lättare att komma åt och bryta de här grejerna kanske än vad det är på den här som blir som en mur.
Nu är de här väldigt tunna och fina så att det brukar gå att ta väck dem. Men återigen, det här med finish är ett smärre skit när det gäller det här. Så att där måste ni ju liksom fundera på, behöver jag så här mycket eller behöver jag inte så här mycket? Kan jag skriva ut den på något annat sätt? Kan jag göra det här smartare? Vilken ska jag använda? Vissa gånger är den här bättre, andra gånger är den här bättre. Det är en smaksak, man får testa sig fram. Man lär känna sin skrivare, man lär också känna sig själv hur man tycker det är enklast att fixa till det här. Men att skriva i tomma intet, det kan jag ju säga att det har vi väl konstaterat att det är helt omöjligt. Så det går bara inte. Slicern i Happy 3D har ju samma funktioner i princip, ska jag väl säga. Inte riktigt. För det första kan man ju bara välja PLA eller ABS. Man kan välja upplösning, vilket är ju liksom väldigt standardiserat här. Och sen så har den små general options med alla de inställningar som vi egentligen såg på den andra, fast i lite kortare och enklare form. Så egentligen inte så märkvärdigt. Det är samma inställningar som sagt, och det är också samma om ni har en annan tillverkare. Så nästan alla har samma inställningar och de heter faktiskt i huvudsak likadant, vilket är ju skönt. Annars så kan man ibland rätta upp sig på det. Någon skrev här om någon roterande bädd. Jag ska säga att jag har inte sett just roterande bäddutskriften, men därmed har jag sett rörliga bäddar. Det är ganska vanligt idag att man inte bara flyttar själva så att säga huvudet, utan att man istället flyttar plattan så att huvudet står still och bara går upp och ner och så går plattan istället runt. Däremot har jag inte sett att den skulle rotera. Det vet jag egentligen inte varför det skulle vara en fördel, men det kanske det är. Det kommer en utveckling på det här i oändligheter, så att varje vecka kommer det nya hacks till 3D. Men är man nybörjare bör man nog satsa på de mer traditionella, för att det är där det finns mycket support att få. Lite kort om materialet. Vi har 20 minuter kvar och jag har inte så jättemånga bilder kvar. Så att, har ni några frågor så är det bara att hojta till, annars så blir vi kanske något tidigare än vad vi hade tänkt. Men material. Eftersom vi bara har möjlighet att köra PLA och ABS, så tänkte jag att vi ska bara snabbt gå igenom de två materialen. Och sen så kan vi naturligtvis fundera på om det går att skriva ett annat på något annat håll. Men PLA, det är nedbrytbar plast, vilket är ju praktiskt idag. Ofta av återvunnet material. Och jag skulle vilja säga att det är absolut lättast att använda. Inget snack. Det är lite plug and play. Och det funkar utmärkt för prototyper, men är inte lämpat när man ska ha det till något tuffare. Och en annan sak som jag har upptäckt själv väldigt många gånger, det är att det här med att den inte kan vara i solen är ett smärre problem. Den slår sig. Den töjer sig och den böjer sig och den har sig. För den tål inte värmen av till exempel häftigt solljus, så du kan inte lägga den i bilen i fönstret där, för då kommer den att se annorlunda ut. Så att tänk på att det här är ett problem med PLA om man skulle liksom vilja ha den till någonting annat än inomhusprodukter och få att titta på. Men en annan, om vi ska titta på fördelarna istället, så kan man säga så här. I och med att den inte luktar när man skriver ut, så går den ju ha hemma. Inga problem, och det går att skriva ut liksom alltid. Det är faktiskt en rätt stor skillnad. Så att tänk på det om ni har en hemma. Antingen måste ni ha den i närheten av fläkt, för att det luktar rätt häftigt om man skriver ut med vissa material. Men just PLA kan man skriva ut till och med om man har den i sovrummet, tror jag. Rekommenderar inte det, för det låter om det, men bara som exempel. Kräver inte en uppvärmd plattform som regel, men det är absolut min rekommendation att man har en då, för det är alltid svårt att få saker att fastna. Så använd det ändå om du inte liksom absolut känner att nej, jag är klar med utan. Det är ganska styvt material och ganska tufft, men som sagt, återigen,
Det är inte så tufft och hållbart som många andra plaster är. ABS är mycket tuffare till exempel. Så att använd det till allt som ska visas upp. Små tillämpningar, det är ju vattenfast och så det är inga problem med det. Men inte om det är någon tuffare grej som ska göra. Och inte utomhus. Fördelen är också viktigare att den är lätt att skriva ut med, det är att den håller i formen väldigt bra och den är liksom lätt att arbeta med. Så, nej, det är absolut en rekommendation. Ska ni börja med något, börja med PLA. Och det håller länge. Även om den är brutbar så håller det länge. Och jag skulle nu vilja påstå att det är det billigaste materialet att använda också. I längden. Väldigt lite svinn på det. Men som sagt, tål inte värme. Och man bör ha en byggplatta. För det, när det fastnar det rejält. Det är också något som ni kommer att upptäcka. Att en spatla är bra om ni inte har en flexibel platta som ni kan ta loss den med. För de sitter som berget när man väl har fått dem att fastna. Har man då en glasyta eller en byggplatta som sitter fast så kommer ni att få kämpa ju större ytan är. Den här till exempel har en väldigt liten yta. Men jag skrev ut en som var liksom 25 gånger 25 rund. Och ja, man kan väl säga att jag var inte helt lycklig över hur man fick loss den. Det gick, men det tog en väldigt tid. Fördelen är att man kan då värma upp plattan lite grann så blir det lite mer medgörligt. Men det kan vara ett stort problem. Så att, har ni inte en flexibel byggyta så tänk på det. Har ni en flexibel byggyta är det ju inte så stora problem. Då kan ni bara ta väkten och knäcka loss den. Och utskrifterna är viktiga som sagt att man håller temperaturen som står på paketen. Och att kylningen är på för att annars så blir det inte så bra. Så efterbehandla. Det sa vi innan. Ha, nu har jag bara pratat gott om PLA. Så får vi prata lite gott om ABS också. Det är ju en mycket vanlig plast som ni säkert vet. Den finns ju i allt från bilar till telefoner och kåpor och lego och allt möjligt. Va? Så det är ju liksom ingen konstig grej. Dock är den ju inte särskilt miljövänlig om man ska vara riktigt ärlig. Så att det är väl inte den allra bästa plasten att göra. Så att de material ni får över lämnar dem till återvinning. Det är väl en bra tanke. Och de här, alltså det materialet är ju superbra för prototyper också, men det är svårare att skriva ut med och det är svårare att få fästa på ytan och allt vad det nu är, så att man får öva lite med det här. Men när man väl får kläm på det så är den ju väldigt mycket bättre till de här lite tuffare tillämpningarna. Och de tål liksom värme och de tål vara utomhus. Det är ett relativt billigt material det också. Det skiljer kanske någon procent i liksom pris mellan PLA och ABS. Och det går att efterbehandla och få en väldigt glansig finish. Och det kan ni googla, det har jag faktiskt inte tagit fram, men det kan ni googla och titta på hur man efterbehandlar ABS. Det vanligaste är faktiskt att man penslar med aceton. Då får den oerhört glansig och trevlig yta. Sen kan man ju naturligtvis diskutera hur bra det är. Vill man ha en glansig yta på någonting annat så kan man också använda sig av resin eller epoxy coating, så får man ju en yta, men då får man ju en annan yta än plasten, så att det beror på vad man ska ha det till, men det är ett bra sätt även på PLA om man vill ha det. Tänk också på att ABS luktar. Det luktar faktiskt rätt mycket när man skriver ut. Som många andra plaster så luktar det rätt så illa tycker jag, och det är inte lämpligt att ha liksom i rummet där du befinner dig under en lång tid, utan se då till att skaffa en fläkt, för det är en tråkig egenskap med just ABS och flera andra plaster. Den har en väldigt långsam nedkylning och kräver en långsam nedkylning också, för den tenderar att krympa. Så att därför så ska man tänka på det när man använder den här, att man ska inte ha kylningen på. Det behövs inte. Utan man bör istället ha den är en stängd låda så att säga. Så att har ni en skrivare som är helt öppen så kan det vara lite svårare att skriva ut ABS än om ni har en som är kapslad. Så det kan man tänka på att även det påverkar faktiskt. Och att plattformen
ligger på någonstans 90-50-110 grader är rekommenderat. Och det är ju ganska mycket man jämför med att PLA behöver ingenting. Nu kör jag som regel 50-45-50 grader ändå på PLA för att få den till fastna ordentligt. Va? Men det är ju väldigt stor skillnad här. Ska vi liksom upp i 100 grader kan vi koka vatten samtidigt. Va? Så står här någonting som vi inte har gått in på som heter Kapton Tape. Jag ska faktiskt lämna er en liten sekund. Så kommer jag igen. Det här är Kapton Tape. Det är en värmebeständig tape som man kan fästa på sin yta. Och den är extremt värmetålig. Och ni ser att den är lite gul. Finns att köpa lite överallt. Man kan köpa den på 3D-firmorna såklart. Man kan också köpa den till annat. Används i industrin också till mycket olika saker. Lägger man den här på ytan så när man värmer upp då byggplattan så fäster det bra på den här Kapton-tapen. Jag har provat det här på PLA också. Det är helt meningslöst så gör inte det. Men däremot när ni skriver ut ABS så kan det vara bra att använda den. Den är inte gratis kan vi säga. Så att man kan googla runt lite på den. En annan nackdel är att den är i den här storleken. Normalt sett. Jag kan inte säga exakt hur stor den är, men jag vet att den passar åtminstone inte på min skrivare. Och då passar den sannolikt inte på någon annans heller. Den är 15,5. Så den passar så att säga måttligt bra på skrivarna. Men man kan lägga dem sedan om varandra. Men lägg dem inte över varandra. För att då får du fula hack i botten. Det är bättre att de ligger precis intill varandra. Så blir det bara en liten skåra. Så det funkar. Så Kapton Tape kan man bara lägga på minnet om man vill använda det. Annars så funkar det ofta faktiskt med vanlig blå tape. Alltså maskeringstape. Den blåa maskeringstapen. Den är nämligen för utomhusbruk och ganska värmetålig. Så att den kan man köpa i alla möjliga längder och breddar och det är en ganska billig tejp och den funkar faktiskt väldigt bra. Men den har en tendens att resa sig om det blir för varmt. Så att man får hålla ner den i början så att man är säker på att gärna runt plattan om det så att den inte har någon annan lösning. Så det kan vara bra att känna till. Och värmen som sagt även på själva utskriften 220-250 grader är det vanligaste när det gäller ABS. Läs på och det finns ABS plus och det finns ABS allt möjligt konstigt som man kan välja idag när det gäller material. Så att läs på om materialet innan ni beställer. Och här har vi då, vill jag vara lite övertydlig, att ABS PLA är de enda som jag skriver ut i Malmö på GoTo 10 eftersom den skrivaren bara har tillgång till de här två materialen. Men som ni ser så finns det ju en uppsjö andra material. Och jag tänkte vi skulle gå igenom lite och diskutera dem nästa gång. Jag har provat en hel del av dem här. Några har jag överhuvudtaget inte vågat ge mig på. Men wood till exempel har jag provat. Det är skitsnyggt. Och sabbar min skrivare väldigt bra. Så att det kan jag inte riktigt rekommendera att man kör ut utan att veta att det funkar på just den skrivaren man har. Det tog, jag ska inte säga att det tog månader att rengöra skrivaren, men det tog tid innan jag kunde skriva ut igen. Men det blev väldigt snyggt. Så att det var väldigt fräckt att prova att skriva ut i trä. Så klarar jag skriva det så kan jag absolut rekommendera att testa det. Det blir skitfräckt faktiskt. Det ser ut som trä. Men det kletar igen huvudet på många skrivare så det kan vara lite kämpigt. Flex är också en sån här intressant grej. Det går faktiskt att skriva ut flexibelt material. Alltså nästan så det blir som gummi va. Och det är också en jävligt fräck möjlighet som vissa skrivare har, men inte alla.
Du måste skriva ut långsamt och det har också svårt att fästa. Det har många andra egenskaper, men det går. Och jag har faktiskt gjort det på min skrivare också, fast att den är så pass gammal som den är. Och inte klarade trädet vidare, så klarade den faktiskt flexmaterial ganska bra. Så det kan jag rekommendera att man också testar. Carbon naturligtvis också jättefräckt. Blir ju väldigt bra hållbarhet. Sliter något väldigt på huvudet dock. Så tänk på det att det kan slita upp din nozzle rätt så fort. Så att då får du köpa en ny sån så småningom. Det här PETG är också ganska vanligt material att använda. Det är väl någon slags, vad ska man säga, något mellanting mellan PLA och ABS när det gäller utskriftskvaliteten. Funkar ganska bra och får genomskinligt, så det är ju som en PET-flaska. Det är också fräckt och är ganska hållbart och tåligt. Men det går som sagt inte att skriva ut på i Malmö. Jag vet inte om den skrivaren uppe i Stockholm skulle kunna klara det. Och ni har alla olika skrivare som har skrivit att ni har en egen, så att jag kan inte riktigt svara på om era klarar det heller, men de allra flesta klarar rätt många av de här idag faktiskt. ABS och ABS Plus är inte så stor skillnad. Så att det kan man ju använda. Jag tänkte vi skulle göra en övning till här, men jag vet inte egentligen om vi gör det, för tiden börjar rinna ut, ser jag. Utan istället så, och jag tänkte vi skulle göra en papegoja också, men det får ni göra själv. Det är inte tid till det nu. Utan istället så tror jag vi tar de sista 4 minuterna till att eventuella frågor. Annars så hoppas jag att det här har gett någonting idag. Förhoppningsvis var det något nytt ni lärde er. Och på fredag så kör vi en sista omgång med lite mer info. Och ni som har anmält er måste alltså anmäla er till varje omgång. Det var ett problem, upptäckte vi, att man kan inte anmäla sig till ett och gå alla tre, utan man anmäler sig till var och en av de här seminarierna. Hoppas att det har gett någonting, som sagt. Det är alltid kul att få lite feedback, så att kör gärna på om det är så att ni har några tankar och idéer. Maila mig gärna om det är så att ni har någonting ni vill att vi ska ta upp, och även om det är något annat som ni känner att det är bra att kunna eller bara tänka på. Tips och idéer mottages gärna. Så då tackar vi för idag, och så får ni ha en trevlig fortsatt dag, och så hörs vi om ett annat nästa gång. Hej så länge!